Jag har varit på körsång för första gången. Det är inte vilken kör som helst, utan det är Queer Choir i Göteborg. Det var inte så många där, om man säger så. Det var två tjejer som var med och sjöng också. Sen var det körledaren och sen en som sjöng och spelade gitarr. Och en till som spelade gitarr. Så jag hoppas att det kommer fler folk nästa gång, för jag ska dit nästa söndag igen. Jag ska stänga här och så ska jag... Det är nämligen så att... Nej, jag ska inte alls stänga, för jag ska in och borsta tänderna. Det är nämligen så att jag ska gå och lägga mig. Jag ska upp klockan 5 imorgon bitti idag. Och så är det. Ja. Finns det något mer jag kan säga? Lampan lyser på mig och världen är väldigt fin. Idag har jag varit och gymmat också. Eller gymmat. Jag har gått på löpbandet. Det är... Fan, trampar på nu. Ja, jag gick 8 kilometer. Det var skönt. Jag är och gymmar nästan varje dag nu, eller går på bandet i alla fall. Gå ut och går, om man säger så. Och det känns jätteskönt, jag sover mycket bättre på nätterna och jag är mycket piggare på dagarna. Inte minst. Något annat, jag börjar tänka lite på vad jag äter. Idag hade jag ett slagsmål med mig själv inne på Hemköp. Det var så nära att jag köpte en mikropizza. Men så gick jag. När jag stod i kön och så stod jag i kön och väntade och väntade. Men sen så gick jag tillbaka med mikropizzan och ställde mig i kön igen. Och det var bra gjort av Henrik. Henrik ska inte hålla på att förstöra för sig själv när han försöker gå ner i vikt. För Henrik behöver gå ner i vikt om han ska överleva det här. Ja, om jag ska överleva tills jag är 40 i alla fall. Ja. Det är på den nivån det är. Jag måste gå ner i vikt. Annars så kan jag dö. Känner jag. Om jag inte gör någonting åt det nu. Så, det har jag gjort idag. Försökt överleva. Nej, men så är det. Ja, jag ska väl ta och borsta tänderna. Sen ska jag gå och lägga mig. Så får väl ni också gå och lägga er småningom och... Kanske läsa en bok. Jag håller på att läsa en Ranelids bok nu. Det knakar väldigt mycket i golvet här. Jag har parkett som är gammal. Ja, godnatt. Hej då. Puss och kram, nyp i skärmen.